Hur vet vi vad som är sant? Så länge vi människor har kunnat tänka har vi ställt oss de stora frågorna om hur världen runt omkring oss fungerar. Somliga har trott att det finns en annan verklighet bortom den vi kan förnimma genom våra vanliga sinnen. En övernaturlig värld där det kan finnas spöken och älvor, gudar och demoner. De har trott att kunskap kan komma från sådana källor. Från övernaturliga uppenbarelser, profetiska visioner eller gudomligt inspirerade böcker. Andra har trott att vi kan nå kunskap genom att studera världen omkring oss omsorgsfullt och noggrant. Genom att formulera idéer om varför saker beter sig som de gör genom att testa idéerna genom experiment. Förfina dem genom vår erfarenhet och sen testa dem igen. Av alla de metoder som människor har använt för att försöka förstå hur världen fungerar har observation, experiment och tester av teorier mot verkliga resultat haft det bästa utfallet hittills. Profeter har förutspått världens slut vid många tillfällen. Men vi är fortfarande här. Uråldriga heliga böcker innehåller beskrivningar av universum som visat sig helt felaktiga. Om du blir ombedd att välja mellan en medicin utskriven av en doktor vars metoder baseras på experiment och en doktor som valt medicin baserat på sina uppenbarelser. Väljer du troligtvis inte medicinen som bygger på uppenbarelser. Vi kommer kanske aldrig att veta allt. Men att testa hypoteser och teorier mot experimentella resultat har visat sig vara det bästa sättet att nå kunskap om hur världen omkring oss fungerar. Så som den framträder för våra sinnen och våra hjärnor. Genom vetenskapen har vi botat dödliga sjukdomar, skapat fantastisk teknologi och lärt oss saker om universum som fyller oss med förundran. När vi ska bedöma om något är sant eller falskt finns idag inget bättre sätt än detta.